Hallå i rutan. Den här gången ifrån Östergötland. Och bakom mig ligger en vacker sjö som kallas för Hunn. En kort reflektion här bara på söndagen. Försvarsmakten genomför en reklamkampanj just nu med bland annat helsidor i stora dagstidningar som Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter och jag vet inte vilka andra. Man genomför även en Facebook-kampanj där man visar en soldat som står med händerna bakom ryggen och har nagellack i regnbågens alla färger. Och så säger man så här att vår styrka består av olikheter. Och jag känner mig ju som före detta militär inte speciellt trygg med det här. Att till exempel vår ÖB Mikael Bydén på Facebook hävdar att det här är ju då för att visa vår styrka och att vi deltar i Pride-tåget är då handlar om att visa ett ställningstagande för alla människors lika värde. Nu så, om man nu ska ha en militär krigsmakt, då kanske inte det där med alla människors lika värde är rätt väg att gå. Jag vet inte, om någon vill döda dig från en annan nation och du ska försvara dig, då ställer du dig upp och så säger du, men människors alla lika värde, hajar du? Du får inte skjuta på mig, va? Alla människors lika värda. Alltså, det är ju helt vansinnigt att tänka sig att Försvarsmakten ägnar alltså, de har någon form av PR-byrå och den här Mikael Bydén, han är ju då, antingen är han helt galen eller så är han under mind control. Alltså någon styr honom åt fel håll. Försvarsmakten i Pride-tåget. Ja du. Man slutar aldrig att förvåna sig. Han ville tydliggöra också för svenska skattebetalare att olikheter och mångfald är en styrka. Ja, det kanske det är. Men vad har det med militärmakt att göra? Frågar sig Håkan Bergmark. För övrigt återkommer jag med en video som ska spelas in här i trakterna av sjön Hunn. Inom kort, där ingen mindre än Henning Witte deltar och Fritjof Persson. Det kommer inom kort. Och det kommer att vara måndag tidigast innan ni ser det här. Det är söndag just nu, men det pågår inspelning. Och vi har ingen möjlighet att ladda upp härifrån på grund av uppkopplingssituationen. Så stay tuned, så kommer det mera från mig. Inte från kajutan den här gången, men väl i rutan. Ha det så bra, så hörs vi. Hej då!